Ja, välkomna allihop till andra dagen av Agila Sverige. Jag tänkte, eftersom det är ett jubileum, det är ju 7:e året och 7 är ett jämnt primtal. Så tänkte om alla ställer sig upp så ska vi göra en jubileumsramsa. Den går så här, nu berättar jag den en gång så ni ska inte säga någonting nu. Den går så här, 7 sköna agilister sköttes av 77 projektledare i ett vattenfall i Shanghai. Okej, okay. Är ni beredda? 7 sköna agilister sköttes av 77 projektledare vid ett vattenfall i Shanghai. Tack! Jag heter ju Staffan då och jag jobbar med lastbilar, tillverkar lastbilar på Scania. Här är jag. De här lastbilarna, de säljer vi till åkare, åkeriföretag. Som i sin tur då använder dem till att till exempel köra ut färskt bröd till ICA. Så här. Och det här färska brödet, det är ju till exempel jag då som köper det här färska brödet. Men det är ju inte samma jag då som tillverkar den här lastbilen. Utan det är det som Johannes då, den här världens smidigaste norrman, kallar för the other you. Så det här är liksom den vanliga och så är det the other you. I den här bilden då så är det tre led. Från den vanliga jag till den andra jag. Och Johannes, han menar ju då att om det är för många ledar mellan det man jobbar med och mig själv som kund så borde jag kanske jobba med någonting annat istället. För då förstår jag inte kundens riktiga behov. Eller just det, precis. Jag förstår inte kundens riktiga behov. Så jag kommer bara trycka ut saker som jag tror att någon har nytta av. Nu tänkte jag att vi skulle göra en liten labb. Prata med grannen en liten stund, 30 sekunder eller en minut sådär. Och så fundera på det ni jobbar med just nu. Hur många leder är till the other you? Varsågoda. Tack. Tack. Vad säger ni, Jocke? Hur många led var det för dig? Ett eller två på Jocke? Är det någon som har 5 eller mer? Är det någon som har 7 eller mer? Ja. Kanske 7. Och då är det väldigt långt och väldigt svårt att förstå. Jag ska berätta om en kompis som jag har som heter Leopold. Han, när han var 29 år så skapade han en startup som heter Sparka och Spring. Och den här startupen reste kapital, 17 miljoner dollar och förvärvade ett kontrakt med kollektivtrafiken i Bratislava. Jag ska visa hur han gjorde. Om ni tänker det här som en process eller ett processelement. Där, just det, så här. Här kommer råvara in och så förädlas det här och så kommer det ut någon produkt här på andra sidan eventuellt. Han hade ju alla de här pengarna så han köpte, han skulle ju leverera någonting till kollektivtrafiken. Han köpte skruv, stoppade in på ena sidan. Han köpte ett system, CRM-system som hade visat sig användbart i många branscher som heter Siebel. Stoppade i här uppe i resurshålet. Han skaffade en HR-avdelning som rekommenderade honom att skaffa det som de kallar för mänskliga resurser. Och i offshore-tider då så blev det en belgare och en ottoman, en till belgare och en projektledare faktiskt. Och sen så gick de tillbaka och så jobbade de stenhårt. I 3 månader slet de. De skrev väldigt, väldigt bra kod.
De jobbade 8 timmar om dagen plus 16 timmar övertid. Varje dag i 3 månader. Och sen skulle de knyta upp säcken då på slutet och leverera. Och då kom det ut bara en massa pappersludd kom det ut på andra sidan. Bara pappersludd. Och de hade liksom inte lyckats knyta upp säcken. Så Leopold, han kom till mig och frågade så här: men Staffan, du är ju sån här agil coach. Vad gör vi för fel egentligen? Och då sa jag så här: jo, Leopold, det är så här, ni kanske är effektiva. Ni skriver väldigt bra kod. Och de hade skrivit 1 miljard rader kod på de här 3 månaderna. Ni är effektiva, men ni är inte produktiva. Jaha, vadå produktiva? Vad är produktiv? Jo, effektiv det är att man inte slösar på någon tid eller material eller energi. Eller så här. Produktiv, det betyder att det kommer ut en produkt. Det hör man ju faktiskt på ordet. Det kommer ut någonting färdigt på slutet. Man kan leverera. Så Leopold och hans kompisar, de gick tillbaka då till fabriken, fortsatte att jobba, jobbade i 3 månader och satsade på att få någonting färdigt. Och det fick de faktiskt. En traktor fick de. Även om den var lite svår, oj, att releasa. Sjösätta. En traktor. Och den här traktorn, då Leopold han tänkte så här: nu ska jag åka ner till Bratislava. De kommer strö ut palmblad så här på vägen när vi kommer och bli jätteglada kollektivtrafiken där. Men det hände ju inte. Kollektivtrafiken i Bratislava så säger: är du dum i huvudet? Vi ska transportera människor. Kan du peta på den där? Vi ska transportera människor till jobbet och så där. Och det funkar inte. Hur många personer tror du får in i den här traktorn? Och Leopold han kom tillbaka till mig. Han var ju väldigt ledsen då eftersom de hade sagt att han var dum i huvudet. För det var han ju inte. Han hade gått på Handels. Och frågade så här: men vad är problemet då? Jo, men nu är ni produktiva. Men det finns en annan effektivitet som ni saknar. Jaha, vad är det för effektivitet då? Jo, det är skillnad på inre effektivitet och yttre effektivitet. Yttre effektivitet är att man ser kundens behov på något sätt och gör någonting som de har nytta av. Så Leopold gick tillbaka, jobbade 3 månader och ut kom den här bussen då i tredje leveransen. Och nu blev det succé. De blev jätteglada i Bratislava. Och då inser man ju att den här bilden, den suger. Den är ju helt fel. Den går liksom, om ni vänder er mot grannen. Titta på grannen nu. Och så blåser ni allt vad ni orkar i ansiktet så här. På grannen. Och sen jämför ni det med om ni går in i en fruktbar. Och så säger ni till bartendern så här. Ni pekar på kiwin, granatäpple, banan. Han gör en mix av det här. Stoppar ner sugröret i mixen. Och suger i det här söta, goda saften som ni själva har valt. Det är skillnad liksom på att suga i sig något gott och när de blåser den i ansiktet. Eller håller ni med om det? Ja. Så den här bilden är felritad. Det var inte så här Johannes menade. Utan den ska ju gå åt det här hållet. Det måste vara behoven som styr. Inte vad man kan göra eller vad man är duktig på. Och det inser man att det finns ett beroende mellan de här tre. Det är i och för sig så då att för att kunna vara produktiv så måste man ha inre effektivitet. Och för att kunna ha yttre effektivitet så måste man vara produktiv. Men man måste ändå börja från det här hållet. Det spelar ingen roll om vi är jätteduktiga på att göra saker om vi aldrig kan sjösätta någonting. Och det spelar ingen roll om vi kan sjösätta saker om det inte finns något behov av de här sakerna. Så vad säger då Agila manifestet om det här? För det här är ju ändå en agil konferens. Det hör man ju på titeln till och med. Agila Sverige. Jo, den första satsen den är ju så här. Individer och interaktioner framför processer och verktyg. Och det kanske handlar om mindre effektivitet. Individer och interaktioner. Hur vi jobbar internt. Alltså det är ju individerna inom företaget. Och interaktioner mellan dem. Inte mot kunder. Den andra är fungerande programvara framför omfattande dokumentation. Och där är ju produktiviteten. Vi ska liksom producera någonting. Det är det som är det viktiga. Inte att vi dokumenterar saker. Fortfarande är vi inte framme över den här yttre effektiviteten. Men den kommer i de 3 sista då. Kundsamarbete framför kontraktsförhandling.
Det är yttre effektivitet. Och så bingo på sista. Anpassning till förändring framför att följa en plan. Tack.